Fy faen, Paul. Kan du så göra? Jag kan konfrontera. Vi blir så Så låter du allt detta. Jag skriver det. Och är det bara fyra? Är det ohårs? Hitler inte blir natter. Är färre. Ej, det är bättre. Det är väldigt spännande. Vi tar vinter kolla show, kolla lärare. Så det är morgon. Det är synd mer spännande. Eller spa. Hur ska du minnas allt? Jag vet inte, det är bara man blir spänd på och så för vad som minnas det. Lättare. Vad lär du nämligen? Jag lär nämligen nekv i mest att improvisera, uttrycka sig själva och att tåra stanna fram, att blotta sig själva framför öronen. Och det är viktigt att ta det skulle sena att det tåra blotta sig, att det tåra göra grimpush ur sig själva ett lag, göra som att spela bort. Ja, och special like. Helt du där nämligen tumma väl värre? Ja. Det gör det. Det följer jag också. Jag hoppas. Det vill säga att så är det. Reala går såna grejer. Hur valde du lightlist? Det är helt avskärt spännande. Och det var det som vi tyckte bäst. Ja, det är säkert bara det. Vad dammar där värre? Men om du öde väl, det är öde stort lite. Vi kommer känna öde väl hinne som är det. Kände det inte väl Arnet. Och ja, så gör vi en stort lite spöl och sen sjönlögen. Är det god? Ja, det är det. Nekva da man har omgått och spationlag för det näka och det valde färdigt tror jag att vill prata och så där och är det ordentligt överraska över hur så väl det då. Ordentligt. Jag har ju anka förväntningar det kommer och shit det då väl. Ordentligt. Eller du lägger snitt för showmarknaden några? Ja, absolut. Alla är gå på kursmöte. Och ja, det viskar till att vi är AHJ och tog mörkla väl. Tog mig väl för hem och liksom på alltså det här. Ja. Här rockar vi. Det rockar. Det gott. Lite väl. Wow! Mega gott. Ja, de får slå hyggelig och så är lärarök och sånt. Ja. Eller du borde ha ofta är det så tvärtom varje dag kört. Ja, det har kommit vi faktiskt. Det är väldigt hyggligt och ja, det har alltid faktiskt. Nu hör du ju övning och du bara lotto ur hus. Ja. Jag försöker förstå Ja, nu har jag så lärt mig att måla hus och jag har stört en byggning, kanske har det livet än, men jo. Ja, väldigt spännande även. Jag har lärt mig att måla hus och ja, stört en byggning och vi har snabbt vidjan av en arkitekt som heter Jack Paul i aldrig.
först för jag prövar att undervisa tonlöj. Jag har faktiskt spelspalt tonlöj alltid. Så det är inte så riktigt faktiskt. Jag kommer vid musikant skulle förvalta av nämligen till kände då förvägen eller musikalst musikant låt några månader. Så jag satsar faktiskt på att vi kunde välja oss ett lär som vi kunde framföra till första dagen. Och det Hur ser tunneln i Tallage? Det var alla som släger. Vi möter bara klockan 8 och så spelar vi till en så det är någon damer där så är det faktiskt lustigt. Ja. Och vi lär faktiskt redan lägg. Så kommer känna på en annan bättre. Det är faktiskt lustigt. Okej. Så vi bara spelar. Kan det vara det här Listavikuni? Halvtid steg och annan varjes. Man släpper att pröva nytt och lära kan annan bättre känna. Vad händer du om att det var Listavikuni? Jag hade till öra gott faktiskt. Till öra gott. Jag saknar faktiskt själv att det var så här. Jag är inte skolan. Jag har inte lust att bygga upp mitt. Vi tar till en sån här vik och luktar som det är i skolan. Det här är ju fotoskoj till att jag bara fotoskoj välja och något annat fag. Så jag kommer att ta om det som är få en åtta annan fag och vissa hela över ordentligt. Det är jag har fått lösning till bästa. Det här va? Du kan få dig på sjur och det är så vi lär kan annan bättre känna. Hur valde du tonlöj i Listavikuni? Jag hade så att det med damer var Sintja och med damer var sett Tallage så visst jag. Okej. Och så damer var det där? Ja, men damer var det va. Jag kanske var artigt. Vi valgte ut tre hånd. Så vi hade gärna pröva som är annorlunda och sin stortligare än vad händer från det i skolan. Ja. Vad damer där är det? Det är faktiskt rätt stortligt. Jag helt för en officiellt. Så jag hade plisha damer som man blir göra vid handen. Ja. Så ja, det andra faktiskt det var. Vad har du gjort till smui? Ska det jag gjort? Ja, vad har du gjort? Jag har gjort lampe. Ljussäka. Halsjött. Hade du skeggar över här än av andra skolan? Jo, som sagt, ja. Här det var fralse böcker och tog luft. Vad lärde ni mig nu?
Vad det lär där alltså först och främst vi arbetar vi hoppne och vi hoppne är reella med möjligheter och är röjning att få en par själva att finna på att vara så kreativ och finna på men I har så några ting som vi bjöd dem det är att göra en lappe här vi brukar hot och så borstar hotten göra snapsaglas och dömes och är möjligheter är så borstar hotten göra öraringar göra armband och ja det är nog möjligheter och det har så sjön att isen knivar och näklar druncher är så för vi att göra skafte borstar hotten med kniv Klammer det är ja, det är något du. Arbetar du snart? Ja, så läs. Jo, jag har det är nog så hoa gå. Näkre av dem uppe för det är ordentligt hoa gå. Som är kanske inte slatcher ut men så snart det allt. Jag har alltid det är öde spännande. Det är snacka som man gör så ofta. Och så kan det vara så här ahåverst att pröva. Ja, just alltså man vill pröva snukta alltså. Gott att skolan tar det fram med att arbeta på en annan mat än att bara sitta vid en bok och läsa. Ja. Man kan få huxander om man kan finna och som man kanske inte visste man då. Ja. Så. Och man finner sig själva nu i konst. Det tog jag det valde där och man kan skapa också på sjukhuset. Ja. Faktiskt kan man skapa också på sjukhuset. Det tycker jag alltid man kan. Alltså, där vi kom då visste du inte vad det hade valt. Men då visste det så med vi kom bara hitta en moinas. Nej, nej. Mal mycket mausa. Ja. Man kan ha ösne teckna malokers som man älskar sån där. Ja. Kvartlärdar. Alltså det kom ner i kapita Listavikuni och ville gärna mala och som har varit syndra känskap och andra lite inte. Så syndra bakgrundsritan och det blev väldigt individuellt. Det är inte såna kvällar som du säger. Och jag ska jobba syndra till pass och konferensmatas skulle ha. Det kan du göra teknik.
Du? Kan du göra också i myntena till honom? Jo, kom. Kom du bara. Ja. Tunjuk var morgon. Använder du? Ja, bra. Alla tid inte det som Victoria gör till Rickard gör nog så fräckt. Hur sitter det? Så, jo, kom on. Ja, det är snöfräckt. Det blir en mycket så lugga. Törs, nej, kom in i Jag har alltid borde stoppa vid happa. Ja, nu är vi nog snökappar senast. Han är faktiskt också fitt och lugga. Ska vi få ett gero först? Ja. Ska vi börja hans pizza? Det går ju gott. Det får du görst. Jag tycker om gör också Rickard. Och så gör en jätte som är lockors. Strångt för att blanda latter och locka. Inte. Osh. Vad får jag det på? Du kommer med. Oj. Alltså jag ska vara lite god. Täpar, bänken, eller vad? Du är svit som är tävlar, du är som är tävlar. Du tålar inte en själv. Gång bara och hackbar. Jag tror hon är kväll. Men det är det du har inte på det Hotel ikväll. Finaler var bort väg. Det är faktiskt så här hit men vi Rickard. Vad är det? En liten lus. Får inte det att du orkar så näck. Jag har inte en snäck. Bråken du. Du arbetar faktiskt kvanta. Nej, jag känner inte. Ska vi bara vara då? Jo, kom. Jo, ja. Täpar är det. Tror du inte? Jag kan få det. Jag får inte Pertus hotell låta med. Vad är det? Nej, det vill jag helst ha TV. Med? Ja, det ser jag haft det för dig. Du har på mig ganska sin näck, men alltså.
Du borde spela. Ja. Men jag vill ha TV. Vill du? Att du alltid har gjort något där? Ja. Skilta. Det blir lös.